Oj, vad gör du? Osynliga hunden! Nej! Nej, vi ska in i studion! Vi ska in i studion! Ut och rasta hunden lite bara! Ut och rasta! Nej! Inte på mitt ben! Mitt ben! Inte kissa på benet! Pinsamt! Okej, fortsätt gå! Fortsätt bro, mina! Ska du upp den? Plats! Plats! Stå still! Plats! Plats! Tack! Ja, ut och rastar osynliga hunden. Ni tittar på Morgonshowen. Det är fredag med mig, Marcus Granseth, och med den osynliga hunden. Vad är det du nyfiken på där? Nej, men ta inte strumpa osynliga hunden. Det kan ju vara någon... Ät inte upp det. Kan ju vara någon strumpa. Ät inte upp det. Nej, nej, släpp strumpan. Släpp. Bra, så ja. Nej, ta inte tag i ljus Tommys byxor. Släpp ljus Tommys byxor. Släpp, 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 släpp. Så, och där ja, tack. Ja. Helt vanlig hundpromenad. Jaha, ska du upp dit ja. Så ja. Ja, älskar husdjur. Ha? Och synliga hunden. Härlig. Jättehärlig.